Mitt namn är Kiana Alde och jag är 20 år. Jag pluggar till lärare på Stockholms universitet. Men det ämne som jag vill inrikta mig på är idrott. Jag har jobbat som vikarie i 1,5 år. Och det bästa med att vara vikarie är att man får påverka våran framtid. De dagar jag lagt till i appen att jag kan jobba, då vet jag nästan säkert att jag kommer få ett jobb. Antingen så kommer det dagen innan, eller så kommer det direkt på morgonen. Jag kollar upp resvägen i appen så att jag vet vart jag ska åka och när jag ska åka. Just idag ska jag jobba på en förskola. Och då kan man ju räkna med att vara ute väldigt mycket, vilket gör att jag behöver verkligen tänka över vilka kläder jag har. Jag har varit på den här förskolan förut och det är ju superkul att komma tillbaka eftersom barnen oftast brukar känna igen mig. Jag brukar vara på plats 15 minuter innan uppdraget börjar för att kolla igenom planering, hälsa på kollegorna och om det är något speciellt jag behöver tänka på. Det första jag gör när jag kommer till mitt uppdrag är att leta reda på min kontaktperson. Namnet på kontaktpersonen står alltid i uppdragsbeskrivningen. När jag träffar min kontaktperson så visar jag alltid mitt utdrag från belastningsregistret och lägg såklart. Eftersom jag är på plats i god tid så hinner jag alltid kika runt lite och det kan vara rätt skönt att veta vilket ställe man har kommit på. Lunchen äter jag oftast med eleverna, men ibland kan jag ta med en matlåda. Men det är väldigt kul att äta med barnen för då får man ju chans att verkligen lära känna dem. När jag jobbar på förskola så är det viktigt att jag är aktiv och att jag tar egna initiativ. Men också att jag är till hjälp på alla sätt jag kan och försöka ligga steget före. När dagen är slut så brukar jag alltid tacka för mig och även fråga om de behöver mig nästa dag. På vägen hem så brukar jag alltid fundera och reflektera över hur dagen egentligen har gått. Om det är någonting som jag kunde göra bättre eller om det är någonting som jag faktiskt gjorde väldigt bra. Jag är oftast helt slut när jag kommer hem. För det tar verkligen på en att jobba med människor. Men det är på ett bra sätt. För jag vet och jag känner verkligen att jag gör skillnad.